Kom igen, slå på honom. Jag minns att man måste putsa dagar. Tryck på play då. Va? Tryck på play. Jag tror det är inte det som Hitachi Service. Är det garantiservice? 10 års garanti, eller 30 års garanti? Här är musik fan. Nu, vänta. Nu kanske jag funkar. Nej, det är Han är nog... helt dålig. Kabeln var i. Du kan låta så dumt. Mono kanske han ska ha på. Och 5. Borde funka ändå. Om vi gör så här då. Ja, vad är det här? Jag tror det är kortslutningen av den här. Nej. Nej. Nu är det stereo. Jo, jag provar stereo om man kommer igång. Måste slå hårdare.